Ja, mitt namn är Gustav Wollen, som Charlotte sa. Jag jobbar på Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik, NCK. Och idag kommer jag att presentera några resultat från ett Erasmus Plus-finansierat projekt vid namn Digital Solutions for Applied Heritage som pågått 2021 till 2023. Vi är inne i sista fasen nu, kan man säga. Och det är partners från Sverige, Finland och Estland i det här projektet. Och i det här projektet har vi arbetat experimentellt med att inkorporera digitala verktyg i pedagogiska program med fokus på just interaktivitet och medskapande. Och i den här presentationen kommer fokus ligga på insikter från projektet som kan vara hjälpsamma för andra som vill utveckla och tänka nytt i sina pedagogiska program med hjälp av digitala verktyg. Och här ser ni oss i projektet. Nu ska vi se här. Ovan är ett foto från Estlands nationalmuseum och nedan ser ni hur vi genomförde en helt digital tidsresa över Zoom, och det var Kalmar läns museum som höll i den. Många av oss i projektet arbetar just med rollspel och tidsresor och har sett här och har liksom arbetat och funderat med hur just man kan inkorporera mer digitala verktyg i att få till rollspel och tidsresor, att de blir interaktiva och till och med medskapande i större utsträckning. Men det är inte uteslutande rollspel och tidsresor vi arbetat med. Här har vi projektgruppen då. Det är NCK, det är Estlands nationalmuseum, det är Kalmar läns museum, det är Audentes som är en skola i Tallinn, en skola i Tallinn i Estland. Det är BARK, barnkulturnätverk i Österbotten i Finland, och så är det Jamtli, Jämtlands länsmuseum. Och det är Jamtlis studio som jag sitter för närvarande. Och vi har också en referensgrupp med forskare från tre olika universitet. Lennart Rålandsson, Bodil Pettersson och Linda Manilla. Vi har arbetat experimentellt med att ta fram interaktiva pedagogiska program med digitala lösningar där medskapande interaktion har varit ledord. Och vi har haft en utforskande inställning där vi konstant har lärt oss och blivit bättre genom att testa och utvärdera. Och övergripande fokus har varit på lösningar som inte kräver dyra licenser eller att anlita externa företag. Och vi har arbetat med gamification, digitala rollspel, digitala plattformar för lärare, digitala lösningar för medskapande, hybrida upplägg för att bättre följa hela processen, och mer har tagits fram. Vissa av det som tagits fram har liksom tagits fram av de enstaka organisationerna som varit involverade, men vi har haft kontinuerliga möten och dialog kring processerna. Och sen har vi också gjort gemensamma projekt och program, till exempel den här transnationella tidsresan som jag nämnde. NCKs huvudansvar är dels vår projektledning, vi är projektägare, men vi har också arbetat med att få en överblick över behov och erfarenheter inom museisektorn genom en enkät och intervjuer i Sverige, Finland och Estland. Vi skickar den här enkäten brett inom museisektorn i Sverige, Estland och Finland med hjälp av de olika branschorganisationerna för museer i de olika länderna. Och fokus låg på vilka digitala verktyg de använder, vilka målgrupper det riktar sig mot, om det arbetar medskapande, i så fall hur, och vilka de största utmaningarna är med den digitala pedagogiken, samt vilka vägar runt dessa utmaningar som de har lyckats hitta. Vi genomför även 9 längre semistrukturerade intervjuer med ett urval av personer som vi bedömde hade erfarenheter som kunde vara värdefulla för projektet. Och den här överblicken lägger grunden för en handbok som vi ska ta fram, som riktar sig mot kulturarvspedagoger på museer som vill utveckla och tänka nytt kring hur de kan använda digitala lösningar. Och den ska vara tillgänglig i september detta år. Så följ gärna NCK om ni är intresserade av detta, så följ oss gärna på sociala medier eller vårt nyhetsbrev, så kommer vi informera när den här handboken blir färdig. Jag sitter och arbetar med den för närvarande. Och jag även liksom inspel från den här diskussionen efteråt skulle kunna vara till nytta för att ta fram handboken. Vi sitter och arbetar på den.
I den här handboken ingår insikter från omvärldsbevakning, forskningsläget och de aktiviteter som vi genomfört i projektet med just medskapande interaktivitet och liksom lösningar som är realistiska att genomföra även för en mindre organisation. Det var också något vi såg ett behov av att fokusera på i och med de, liksom utifrån de intervjuer och den enkätundersökning som vi genomförde. Och sen har vi också gjort den här transnationella tidsresan som jag kommer att prata lite om mot slutet av presentationen. Här ser ni lite enkäten, alltså svarsfrekvensen kan man säga. Den skickades ju mycket bredare än så, men det var så här, vi fick totalt 85 svar på enkäten. Och vi gjorde ju 9 semistrukturerade intervjuer också. Lite längre samtal kan man kalla det, på ungefär en timme. I den här presentationen kommer jag fokusera på dem, framförallt, jag kommer inte kunna ta upp alla resultat från den här undersökningen, men jag fokuserar på de identifierade utmaningarna och hur man arbetar för att hantera de här utmaningarna på ett smart sätt. Så jag hoppas att man kan lämna föredraget med några kanske nya perspektiv eller insikter som kan vara användbara på olika sätt. Så när det kommer till just de här identifierade liksom utmaningar, men också de där det finns liksom behov av att arbeta mer. Det här var egentligen genomgående i alla 3 länderna, Sverige, Finland och Estland. Alltså utmaningen är att stimulera aktivt deltagande med just digitala verktyg, och i synnerhet när det är liksom ett helt digitalt program genom till exempel Zoom eller Teams. Liksom elever blir kanske ofta lite mer, det fanns en känsla av att elever ofta blev lite mer passiva kanske, och att det var svårt att få till det här aktiva deltagandet. En annan liksom utmaning är just rör just medskapande, både hur man liksom rent praktiskt kan stimulera en medskapande process med digitala verktyg, men också vad liksom medskapande faktiskt innebär. I många av de intervjuer, det fanns väldigt olika bilder av vad medskapande faktiskt innebär och hur man kan åstadkomma medskapande och vad, ja, rent praktiskt. Och i många fall så kändes det, eller verkade det som att det var mer att liksom kanske ta in lite inspel eller inputs i en process för att sedan också leverera en bättre slutprodukt på olika sätt. Kanske inte alltid det här medskapande som Nina Simon har liksom uttryckt det med, eller definierat det med, där det handlar om en gemenskap, mer av en gemensam äganderätt i själva processen, gemensamt ägande till processen och eventuella slutresultat, liksom mer av ett partnerskap med där liksom maktförhållandena jämnas ut lite mer. Det var inte alltid på det viset som medskapande närmade, så det fanns en väldigt olika bilder av det, så det kändes som att det fanns ett behov av en mer gemensam förståelse av medskapande och hur det digitala kan vara en resurs för medskapande. Långsiktigheten och hållbarheten var också en utmaning. I och med covid var det många museer som reagerade väldigt snabbt med digitala lösningar för att utav kunna ha någon sorts liksom relation med en målgrupp. Men det var inte alltid, de togs inte fram alltid, eller sällan utifrån ett långsiktigt perspektiv. Det var väldigt mycket här och nu, en här och nu-reaktion. Och nu finns det fortfarande ett behov, och det är också något som identifierats i undersökningar som Nemo och Icom har genomfört, och bredare även utanför Skandinavien. Alltså att det finns ett behov nu av att ta de här lärdomarna som verkligen kom ifrån de här mer snabba lösningarna och se hur man kan föra det in i något mer långsiktigt arbete för museet. Men den här, ska man säga, det har fortfarande ändå inte den här liksom övergången till att göra det till något mer långsiktigt. Det är fortfarande många museer som kämpar med, kom fram i alla fall i de intervjuer som vi genomförde, att de fortfarande inte har tagit det steget ännu att koppla det till kanske mer långsiktiga strategier för museets verksamhet när det kopplas just till den digitala pedagogiken då. En annan utmaning är hur det digitala och analoga kan samspela på ett mer sömlöst vis, att det inte blir att de ersätter varandra eller blir olika, ja, ersätter varandra, eller att de liksom, att den ena blir kanske en underlägsen variant av den andra, men att de på något sätt där interagerar i mer symbios, inte utesluter varandra eller så, eller att de kompletterar varandra snarare. Och sen en utmaning som kanske inte är så överraskande, men just tid och resurser som är ett bekymmer. Men det är också inte bara hos museer, men även
uttrycktes det väldigt ofta hos lärarna, alltså att lärarna har väldigt stor arbetsbelastning och också väldigt stor begränsade hur mycket tid de kan lägga. Och just medskapande till exempel, medskapande processer kan ses som väldigt tidskrävande och inte minst från lärarnas sida. Och det kan också vara just en av utmaningarna i att få till något mer skapande i relationer mellan museer och skolor. Så tid och, en brist på tid och resurser hos både museer och skolor kan man säga. Ska vi säga, just det, här har vi, just det, innan jag går in på de här lärdomarna från undersökningen så vill jag presentera museologen Sandro, lite perspektiv från museologen Sandro De Bonos arbete där han identifierat utifrån en framtidsspaning fem olika möjliga scenarier för museer i en allt mer digital framtid. Och fördelen med de här fem olika scenarierna är att det är nyttiga att tänka med och orientera sin verksamhet i relation till. Man kan fundera på i vilket scenario ligger min egen verksamhet eller mitt eget museum just nu och vart vill jag att det ska hamna, hur tar jag mig dit? Det handlar inte om att identifiera något som ett rätt scenario eller ett fel scenario eller. Och de är inte helt absoluta utan det finns ju gråzoner. Man kanske i vissa sammanhang kanske ens museum arbetar med på ett enligt med ett scenario, i vissa sammanhang med enligt med ett annat. Men det kan vara nyttigt att tänka med helt enkelt de här scenarierna. Och det första scenariot är det status quo-museet. Det är museet som har en digital närvaro, men det är mer av ett så kallat token quality. Det finns en hemsida och det finns en närvaro på sociala medier som uppdateras lite då, men kanske inte mycket mer utöver detta. Och det är en form av museum som var, i och med covid så var det en form av museum som var tvungen att ställa om eller ändra sin verksamhet mot något annat eller att helt enkelt upphöra sin verksamhet under covid och komma tillbaka sen efteråt. Det var inte en typ av verksamhet som egentligen liksom det fungerade inte under covid-tider helt enkelt. Det finns den scenariot för museer, den digitala tvillingen, och det är där det finns ett digitalt program och digitalt upplägg utöver just hemsidor och sociala medier. Men det är ofta som ett sorts ersättning av någonting som redan finns fysiskt. Det kan vara en guidad tour som kanske är liksom digitalt eller en livestreamat föredrag. Det digitala lägger inte till något, man får inte någonting extra utöver det som finns fysiskt genom det digitala förutom att det ökar tillgängligheten och möjligheten att ta del av det. Men inget extra värde digitalt utöver det. Och det var egentligen det vanligaste, när i och med covid kom så var det den vanligaste liksom omedelbara reaktionen. Många museer tog fram liksom digitala program utifrån just den här digitala tvillingen så att säga. Problemet är att, eller kan ofta bli så att det digitala blir mer av en kanske en underordnad variant av det fysiska, kanske lite sämre på vissa sätt. Inte alltid att det är likvärdigt i det här upplägget. Och ju längre tid under covid, desto mer andra, mer innovativa lösningar kom museer fram till. Och sen har vi det scenariet, det så kallade det pekande fingret som jag kallar det. Det är att när det finns ett väldigt så här, det finns ett innovativt och spännande digitalt program som skiljer sig från det fysiska upplägget, men att det fysiska museet hela tiden är i bakgrunden och att det digitala är till för att liksom peka mot det fysiska, att locka mer locka folk kanske eller deltagare eller allmänheten till det fysiska museet. Och det kan också vara i samband med skolor, så kan det vara att ha ett sorts förberedelsematerial inför ett fysiskt besök till museet till exempel. Det digitala är där, men med det fysiska är ändå liksom som ett sorts närvarande fysiska hela tiden där. Och kanske det övergripande målet är att få folk liksom till det fysiska museet på något sätt. Sen har vi det fjärde scenariot som är med den integrerade upplevelsen. Det är kanske inte så många museer som är där idag, men det är just när det inte ens kanske finns en tydlig uppdelning mellan det som är digitalt och fysiskt, utan det, man behöver inte ens kanske tänka så mycket i de kategorierna eller den uppdelningen, utan det är hela tiden en sorts sömlös liksom övergång mellan digitalt och fysiskt hela tiden utan man egentligen tänker på det. Och de ersätter inte varandra, de gör inte samma saker, utan det digitala, det analoga
bidrar båda med någonting, någonting viktigt för en helhet. Det fysiska museet och platsen är fortfarande viktig, men museet är mycket större än så helt enkelt. Den integrerade upplevelsen. Och det är förmodligen så att den här typen av museum kommer förmodligen bli allt vanligare också i framtiden kan man tänka sig. Och sen har vi också det helt digitala museet. Det är alltså ett museum som främst eller framförallt existerar i det digitala. Och det finns ju sådana museer även idag. Vi har till exempel ett museum som heter The Portable Sound som man kan boka Zoom-visningar. Man kan boka Zoom-visningar med The Museum of Portable Sound som fokuserar just på olika ljud. Inte med fokus på musik utan andra typer av ljud. Kanske ljud som är vanliga historiskt men som kanske inte är så vanliga idag. Och så kan man få, genom Zoom-visningar kan man få höra ljuden och kanske också se på föremålen som producerar de här ljuden. Men det är ett museum som alltså framförallt existerar digitalt. Och det kommer kanske också bli fler och fler av den här typen av helt digitala museer i framtiden. Men jag kan också nämna att jag tror inte att det digitala och det fysiska museet är i konkurrens mot varandra. Snarare så tror jag att det snarare finns mycket mer som tyder på att det handlar om synergieffekter mellan det digitala och det fysiska. Alltså att det digitala kan göra en mer sugen på att kanske besöka ett fysiskt museum och det fysiska kan göra en mer sugen på att utforska någonting digitalt. De är inte i... Det är inte någon sorts krig mellan det digitala och det fysiska. Och jag kan också nämna att när det kommer till den integrerade upplevelsen där, det fjärde scenariot, så kan det har kallats det digitala museet, alltså den här integrerade mellan det fysiska och det digitala, där den här uppdelningen inte ens är så, de här uppdelningen mellan det digitala och fysiska inte ens är nyttiga att tänka med, kan man väl säga. När det kommer till just valet av digitala verktyg så inom vår undersökning, enkäterna och de intervjuerna vi gjorde men även erfarenheter från de olika aktiviteterna vi genomförde kom vi fram till att det kanske att startpunkten ibland blir fel på något sätt, att starten ofta blir att man har ett digitalt verktyg och sen funderar man på vad kan vi göra med det. Men vi liksom tipsar om att startpunkten borde snarare vara, kanske inte från verktyget, men snarare vad är det man vill uppnå, vad är det för lärande effekter vi vill uppnå med den här aktiviteten, vad är vårt mål, och sen därefter välja digitala verktyg. Det kan tyckas självklart, men det är det faktiskt inte när man kommer ut och liksom när man gör intervjuer och enkäter. Ibland så är det digitala verktyget som på något sätt sätter ramarna först. Men det digitala som vi ser är inte ett självändamål i sig. Och är det så att det är medskapande som är ett mål eller ett syfte med vad ni vill åstadkomma, då kan ju också valet av digitala verktyg, vad man använder för digitala verktyg, med fördel vara en del av själva med den medskapande processen. Det behöver inte vara något man bestämmer på förhand, utan det kan liksom komma fram i en sorts dialog och utbyte. Så värdet är att ta inspiration från dem vad vi når ut till och också våga testa nya verktyg om det kan kännas ovant. Det är väldigt få museer idag som är liksom aktiv och använder TikTok, även om det är där och TikTok och Snapchat och sådana verktyg som det är ju där ungdomar, yngre framförallt, har kommunikation digitalt. Facebook är inte så himla vanligt. Då om man vill nå ut lärare som målgrupp så kan ju Facebook vara ett jättebra verktyg. Naturhistoriska riksmuseet har ju en väldigt aktiv Facebookgrupp för lärare, de kan testa olika pedagogiska upplägg. Så det funkar ju verkligen utmärkt med lärare som målgrupp, men kanske mindre utmärkt om man har ungdomar som målgrupp. Det finns ju ett intressant exempel som vi kom i kontakt med i våra intervjuer är hur Postmuseet i Tampere i Finland arbetar med Discord, ett verktyg för ungdomar för att kommunicera, ofta när de spelar, alltså under gaming. Men de använder Discord som en kanal att ha en sorts medskapande projekt med fokus på kommunikation och hur man kommunicerar över tid, som ett exempel. Även kanske Riksantikvarieämbetets arbete med Minecraft och hur Riksantikvarieämbetet arbetat medskapande i Minecraft kan vara ett exempel. Och även i Jamtli, alltså den här studion där som jag sitter i, Jamtli studio. Här har pedagoger på Jamtli tagit del av timmar av material från influencers på
på TikTok och YouTube och Instagram för att liksom lära av influencers och lära av hur de använder digitala verktyg. Och utifrån det så valde jag att använda det här systemet som heter OBS som är väldigt populärt bland influencers. Och det OBS så använder vi, har vi också använt i det här projektet som är liksom det här projektet som jag presenterar. OBS, med OBS kan man väldigt smidigt växla mellan olika media utan att det kanske utan att det ens märks. Så det blir väldigt, så här, det blir väldigt integrerat på ett annat sätt än om man bara använder Teams eller Zoom till exempel. Så man kan kombinera Teams med Google Earth och Mentimeter utan att det ens på en och samma liksom upplevelse. Det är inte att det blir någon sorts fördröjning om man måste dela skärmen och sådär. Men OBS tar också lite tid att lära sig, så man behöver få räkna med att det behövs lite tid att sätta sig in i programmet för att det ska fungera riktigt bra. Som några exempel där. Det är också kopplat till att det digitala för vissa är just det här trygga rummet som man kanske inte alltid tänker på att det är. Det finns det som känner sig mest hemma just i det digitala rummet och känner sig också tryggare i att uttrycka sig med digitala verktyg. Det kan ju vara till exempel att skriva i chatten kan ju vara kanske tryggare än att uttrycka det verbalt eller att använda ett interaktivt verktyg som Mentimeter som också är liksom där man kan vara anonym i större utsträckning kan ju också vara ett sätt att liksom skapa den här känslan av att man är i ett tryggt rum. Och det kan ju också finnas alltså, personer med olika former av funktionsvariationer. Där kan ju hemmet vara den trygga platsen. Och man kan ju nå ut enklare till bredare om man möter människor på deras egna villkor och i det rum som de känner sig trygga i. Och då kan ju verkligen digitala vara ett fantastiskt verktyg där. Öka verkligen tillgängligheten och kanske också kan skapa den här känslan av att detta är mitt museum, att jag också är en del av det. Och kanske att det också kan man skapa den känslan liksom med digitala verktyg att det är ett tryck, att det finns en trygghet här, att det är ett tryckplats, så kanske det också kan få fler att lockas till just det fysiska museet också. Det kan ge de här synergieffekterna som jag pratade om tidigare. Men det kräver också en lyhördhet och en öppenhet från museets sida att kanske också till exempel slänga sig in i användningen av andra verktyg än man kanske helt känner sig bekväm med och så vidare. I den här sliden så är det liksom användningen av det medvetna användningen av de olika fem olika sinnena som jag egentligen ville fokusera på. Alltså att museer i framtiden förmodligen kommer att använda allt mer medvetet alla de fem olika sinnena och att digitala verktyg kan vara liksom en fantastisk resurs i att stimulera alla fem olika sinnena. Och då kan man till exempel tänka på just extended reality som augmented reality och virtual reality, alltså AR och VR, som förmodligen kommer bli vanligare billigare i framtiden. Och också att haptisk teknologi kanske förmodligen också kommer bli vanligare, så att man kan få in känslor, alltså med sensorer, att man kan få in känslor i den här virtuella upplevelsen. Och då kan man ju till exempel liksom plocka isär en atom med händerna. Så det finns ett otroligt lärande, potentiellt lärande i just att använda extended reality och stimulera de olika fem sinnena på ett kreativt och innovativt sätt. Det kan få oss att uppleva platser, byggnader, lukter och ljud som har gått förlorade över tid eller som kanske är möjliga i framtiden men som ännu inte finns. Alltså det kan expandera oss i både tid och rum, så det kan skapa ett mycket mer icke-linjärt berättande på många sätt och vis. Men det går också att arbeta väldigt medvetet och innovativt med de olika fem sinnena utan liksom dyra lösningar. Ett exempel som vi kom i kontakt med i våra intervjuer är hur Designmuseet Röhsska i Göteborg använde de stod utanför museet och hade en ljudinspelning som streamades live till klassrum då med elever. Och det var bara ljud, det var inte något visuellt där. Och eleverna fick gissa var den här personen stod för någonstans och spelade in detta.
Och då kunde det till exempel vara så att en spårvagn passerade och fick eleverna, kunde eleverna gissa, är vi inne i Göteborg någonstans? Det kunde vara något, någon kyrkklocka som ringde och då var det, ja, det blev någon kyrka i närheten. Så kunde pedagogen ge lite ledtrådar i rätt riktning. Och i slutändan är det ju så, var det ju då att de stod utanför museet helt enkelt. Så här kan vi också se att arbeta, och också tanken var ju där också att vi skulle kunna få de här eleverna få bättre koll på var det här museet är beläget för någonstans och kanske också bli sugna på att besöka det fysiskt. Men det intressanta här tycker jag också är hur det här medvetna arbetet med olika sinnena kan ju handla inte bara om att liksom, inte bara om att fokusera på alla sinnen, men kanske också att man kan utesluta vissa sinnen och på det viset också förstärka användningen av andra. Till exempel genom att ta bort syn, det visuella från det här, så var det bara ljudet eleverna fick använda för att kunna gissa vad det här var. Så det var liksom ett intressant angreppssätt tycker jag, där de sinnena stod i fokus och utan att det blev, utan att, inte någon användning av något som krävde några dyra licenser eller komplicerad teknologi kan man väl säga. Det digitala skapar också ett mer öppet museum. Så det här handlar om det handlar om hur det digitala kan göra. Så kan man, med det digitala verktyget så blir det ännu enklare att släppa in folk, elever, allmänheten bakom kulisserna. Och det gör museet mer transparent, vilket ökar tillit och stärker också band till museet. Och det finns verkligen ett stort lärande i att visa just det här arbetet bakom utställningar eller samlingsförvaltning eller att ta fram pedagogiska program. Då det skapar en större förståelse för hur historier berättas och ökar då också det kritiska tänkandet. Digital teknologi kan också tillgängliggöra föremål i samlingar som inte kunde ställas ut. Och där kan man också, alltså på grund av platsbrist till exempel eller andra anledningar. Och då kan ju också det digitala användas för att just synliggöra den här urvalsprocessen. Varför fattades de här besluten? Varför visas de här föremålen och inte de här föremålen? Varför berättas den här berättelsen och inte den här berättelsen? Alltså det kan också synliggöra varför de här tystnaderna finns, vilket kan vara i synnerhet viktigt när fokuset är känsligt, till exempel kanske kopplat till liksom om det är en kolonial samling eller något, eller föremål som kanske har hamnat i museets samlingar, men processen har varit, ja, inte, det, det finns etiska dilemman, alltså, eller valen är svåra av andra anledningar. Det är den här urvalsprocessen kan vara viktig att synliggöra helt enkelt, och det digitala kan vara en resurs i den processen, vilket också kan öka tilliten till museet. Och sen kan ju det digitala användas för att faktiskt släppa in allmänheten eller elever att själva bli delaktiga i själva urvalet eller i andra delar av att ta fram en utställning, vilket ökar känslan av att jag är en del av den här historien också, och jag är en del av att utforma den här historien och berätta den här berättelsen. Sen kopplat till just den här långsiktigheten som jag nämnde innan, alltså att många museer fortfarande kanske inte har tagit det här steget till en mer långsiktig digital pedagogik kan man väl kalla det. Så några tips här för en mer långsiktig digital pedagogik är: knyt den digitala pedagogiken till verksamhetens övergripande mål, alltså hitta de här, så att det inte blir ett silo, alltså där den digitala pedagogiken är ett silo, inte i relation till museets övriga ekosystem kan man kalla det. Och ha ett team som har ansvar för just den digitala förmedlingen, arbeta framtidsmedvetet utifrån en tydlig vision, längre än bara just det här och nu-tänket. Finn hållbara strukturer för pilottestning och att arbeta experimentellt. Det här är ju lättare sagt än gjort. Inom det projektet som vi hade så upptäckte vi verkligen värdet i, eller till och med att det behövs, att vi behöver kunna testa, experimentera. Det är väldigt svårt att lyckas vara riktigt kreativ och innovativ när det kommer till digitala lösningar om man inte vågar testa nya saker och kan också våga misslyckas lite grann. Men det är svårt att finna tid för det inom den ordinarie verksamheten. Men jag skulle säga att det är också en fråga om prioriteringar och att just det här behöver prioriteras mer, liksom. Vi behöver våga experimentera lite mer helt enkelt. Och i det sammanhanget också utvärdera och förbättra kontinuerligt så att vi lär oss av vad vi testar och lär oss av våra misstag. Och också behovet av att samverka mer, inte samverka också med liksom inom sektorn, inom museisektorn eller kultursektorn, men också även utanför sektorn med liksom kanske företag som arbetar med digitala produkter eller med universitet och så vidare, och kanske även utanför
landsgränsen som det här projektet är ett exempel på, där vi har arbetat i Estland, Finland och Sverige, och vi har verkligen lärt otroligt mycket av varandra i det här arbetet med digitala lösningar. Och jag är snart, jag tror kanske att jag redan har pratat ganska länge, men jag är snart, jag tänkte bara lite avrunda här med det här exemplet som på någonting vi konkret genomförde i projektet, nämligen den transnationella tidsresan som vi genomförde i de två första veckorna av maj. Där åttondeklassare, ungefär 150, ja, det var nog ungefär 150 åttondeklassare från Sverige, Finland och Estland deltog i den här tidsresan. Och en anledning till att vi ville göra den här liksom transnationella kopplingen är att det digitala gör det möjligt att nå ut till en mer global målgrupp, och att vi också lever i en tid där människor rör sig allt mer, vilket alltså att kanske att det finns många hem till, alltså när det kommer till känslan av tillhörighet och hemtillhörighet och platskärlek och platsidentifikation, så är det allt oftare i liksom en mångfald av olika platser vi känner kanske en koppling och tillhörighet till, och att det också på något sätt kommer, och det kommer med all sannolikhet fortsätta så även in i framtiden. Vi rör oss allt mer, och det finns en trend som tyder på att vi kommer fortsätta röra oss allt mer, och att det också kräver nya krav på innehållet som förmedlas, och att transnationella kopplingar kanske kommer bli allt mer betydelsefulla. Och i den här transnationella tidsresan så genomförde vi både helt digitala delar där vi kopplade samman alla 150, ungefär 150 eleverna vi använde det här OBS-systemet då, som jag pratade om innan, där vi kunde växla mellan olika media. Det öppnar upp för ett mer transmedialt berättande, kan man väl kalla det, där olika media kan koppla samman på ett kreativt sätt. Men vi hade också, det var också digitala, alltså det var också fysiska tidsresor som genomfördes utan digitala verktyg kopplat till de här digitala delarna. Och de fysiska tidsresorna genomfördes till 1944, alltså mot slutet av andra världskriget, och det var tre olika scenarier som alla de här eleverna fick testa på, ett till Estland, ett till Finland och ett till Sverige. Anledningen till att vi valde 1944 var just kopplingar till kriget idag i Europa och kriget i Ukraina, så vi gjorde kontinuerligt liksom kopplingar mellan 1944 och vår samtid med kritisk reflektion och dialog kring frågor med mycket flyktingar från Ukraina till exempel som kommit till Sverige, Finland och Estland, och hur man kan förhålla sig till det, och vad använde 1944 då som en sorts startpunkt för den typen av diskussion och dialog. Och vi använde till exempel Google Earth för att zooma in och zooma ut på de olika platserna där de här eleverna satt, så vi zoomade ut från Tallinn, vi zoomade in på Tallinn till exempel, alla elever i Tallinn fick vinka till kameran. Vi zoomade ut från Tallinn, vi zoomade in på Vasa, alla elever i Vasa fick vinka till kameran och så vidare. Så Google Earth blev ett bra verktyg för att verkligen skapa den här känslan av att vi är tre olika länder och vi är många elever som sitter i den här tidsresan och gör det här gemensamt. Och vi använde också Mentimeter för att ställa liksom reflekterande frågor till eleverna, där också svaren kunde liksom spelas upp live, så alla elever kunde se vad de andra eleverna i de olika länderna svarade och sådär. Vilket fungerade väldigt bra. Det var första gången som vi gjort något liknande. Och många av oss i projektet, vi har mycket erfarenhet av att genomföra tidsresor och rollspel innan, men den här typen av transnationell tidsresa har vi aldrig gjort innan. Men det gav också, jag skulle säga att det definitivt gav mer smak om att göra liknande upplägg igen. Det var väldigt spännande för oss. Men det kändes också väldigt nytt, verkligen. Ska vi se här. Okej, det här är faktiskt sista PowerPointen, bara några sista reflektioner här. Jag ska bara dricka lite vatten. Den digitala tröttheten efter covid är inte här för att stanna, och vi rör oss mot en allt mer digital framtid där medskapande och delaktighet sannolikt kommer bli mer betydelsefullt. Vi måste bli bättre på att höja blicken mot en större långsiktighet i det digitala arbetet. Digitala verktyg kan vara avgörande för att följa hela processen från planering, genomförande och uppföljning. Dessutom möjliggör det en mycket mer regelbunden kontakt.
Det går att göra otroligt spännande saker med digitala verktyg som varken är dyrt eller tekniskt komplicerat. Våga testa nya saker och gå utanför boxen, även om det kan kännas lite obekvämt. Fokusera på vad ni vill åstadkomma, vilka mål och effekter ni vill uppnå kopplat till lärande till exempel. Och välj verktyg och metoder efter istället för tvärtom. Det digitala är inte ett mål i sig. Att välja digitala verktyg kan vara en del av en medskapande process om det är det som är liksom syftet med, om det är det man vill uppnå, en medskapande, så kan det själva valet av digitala verktyg vara en del av det, av den processen. Och det som oftast begränsar oss i mest utvecklingen av digitala pedagogiska upplägg är vår förmåga att göra och tänka på ett nytt sätt. Det kräver ett litet skifte. Vi behöver tänka lite annorlunda när vi gör fysiska. Och det är just den här liksom skiftet i vårt sätt att tänka som kanske är den största utmaningen. Ja, vår förhoppning är att kanske den här handboken som vi tar fram och kommer förhoppningsvis bli tillgänglig i september kan vara litet hjälp på vägen i alla fall. Jag hoppas att den kan vara till nytta i alla fall på olika sätt i det arbetet. Jag tackar för mig